Mycket att läsa i det nya numret av Röster i radio och TV. Allt skulle vara kvalitet, inklusive servering. Läs om hovtraktören Tore Wretman, nu TV-aktuell med historien om sitt liv. Muhammad Ali, också TV-aktuell med dokumentären om hans karriär. Läs artikeln i Röster, en saga med tragiskt slut. Det var 50 år sedan han var på väg att sätta världen i brand. Nu visar TV ett porträtt av Hitler. I veckans Röster kan ni också läsa om den svenska nazismen på marsch. Veckans profil är en doktor som gillar odygd, TV:s egen Hans Viljus, som ni kan läsa om i TV:s egen programtidning.